Ancelotti får sparken från Real Madrid. Det ryktas som att Real Madrid kommer sparka Carlo Ancelotti om han inte vinner VM för klubblag. Det för mig är ännu ett bevis på att Real Madrid är sämst på att hantera sina legender. Kolla bara på hur de hanterade Raul, Sergio Ramos, Carlo Ancelotti, Capello. Och för mig, Carlo Ancelotti är den bästa tränaren genom tiderna. Jag kanske är lite nostalgisk för att Ancelotti var tränare för Milan i ett av mina första fotbollsminnen. När Milan mötte Juventus i Champions League-finalen 2003, 20 år sedan. Om man kollar hela Ancelottis tränarkarriär, utöver hela hans framgångsrika spelarkarriär, han spelar både i Juventus, Milan och Parma. Han startade sin tränarkarriär i Reggiana som han tog upp till Serie A från Serie B. Och efter det så gick han till Parma där han tog en andra plats, bara 2 poäng efter Juventus. Och året efter det så vann han UEFA-cupen, det som idag är Champions League, och italienska cupen. Sen tog han 2 andra platser med Juventus. Och efter det så gick han till Milan där han vann ligan, cupen, Champions League, Supercupen. Efter det så gick han till Chelsea där han vann både ligan och FA-cupen. Men sparkades av Chelsea efter. Dels så gick han till PSG och vann ligan där. Sen gick han till Real Madrid den första gången, där han vann både Champions League, han vann Supercupen och han vann Copa del Rey. Och precis som då så var det Florentino Perez som var president och kickade Ancelotti för att de inte vann ligan. Det så efterträdde han Guardiola i Bayern München, vann ligan där och Supercupen innan han började sin ökenvandring i Napoli och sen i Everton av alla ställen. Sen gick han tillbaka till Real Madrid från Everton när Zidane lämnade sin tränarroll. Han vann både ligan, Supercupen och nu senast Champions League. Den senaste CL-titeln så är den första tränaren någonsin som har vunnit 4 Champions League-titlar. Och ändå så kanske han blir sparkad av Real Madrid för andra gången.